Veckans sparpodd har fullt fokus på den globala fastighetsmarknaden. Jag gästas av Mikael Gubicek på Skagen Fonder och vi går igenom några av de trenderna som vi ser i sektorn. Logistikfastigheter, self-storage, inte minst vad som händer med kontor och omvandlingen av kontorsfastigheter. Micke han delar dessutom vilka är hans favoriter och inte minst reder vi ut hur går det egentligen med det kinesiska bolaget Evergrande. Nu kör vi igång! Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka då blir det fullt fokus fastigheter, med en liten global twist. Jag säger välkommen hit i studion, Mikael Gubicek. Tack så hjärtligt. Du uttalar efternamnet rätt nu. Helt perfekt. Helt perfekt ja. till och med. Men du Mikael, du är ju förvaltare på Skagen, deras, eran M2-fond. Där har ni fokus på just globala fastighetssektorn. Och Det är precis det vi ska ta reda ut här. Men... Om du får berätta det med egna ord, vad får man som sparare om man kommer åt den globala istället för bara den svenska fastighetssektorn? Ja, jag vill börja med att säga tack för att du inte kallar den för kvadratmeterfonden, som jag ibland hör. Just Det ja, M2, ja. Nej, men, men det är en global fastighetsfond som investerar då i alla undersegment och alla geografier i princip. Jag anser idag att segmenten inom fastigheten är minst lika viktigt som geografin per idag. Du får framförallt en stor riskspridning. Alltså, normalt sett så brukar investerare investera på hemmamarknaden. Ja. Och det är ju ett feltänk i min värld, eftersom man har en exponering då mot sin egen bostad. Man kanske har svenska fastighetsaktier, man kanske har en sommarstuga. Man är helt enkelt eh, investerad i en marknad. Ja. Och det som driver fastigheter och dess värde över tiden är i de lokala betingelserna. Till exempel Stockholms fastighetsmarknad har inte så mycket att göra med Tokyo eller San Francisco eller någonting annat. Så Där får man diversifieringen, och man får diversifiering i en ganska eh, multipla lager. så att säga. Man har olika segment, man har olika geografier, man har olika kunder med olika riskbilder och så vidare. Men framför allt, som jag ser den stora uppsidan med att investera globalt, handlar ju om att man får tag i fastighetstyper som inte finns på den svenska marknaden, till exempel datacenter, sjukhus, eh, spelfastighet eller vad det nu kan vara. Så det är, det är den stora uppsidan, tycker jag. Och det, det ska vi komma in lite på, men, men det du försöker förklara är ju att, ja, men ta vi tar svenska marknaden, den är ju rätt beroende av hur svensk ränta rör sig, svensk inflation, svensk ekonomi. Medans den amerikanska fastighetsmarknaden inte är beroende av svensk ekonomi, utan snarare de lokala värdedrivarna. Och Det är den fördelen då man får genom att ha en global exponering. För vi vet inte vart inflationen eller räntorna kommer upp. De kanske går upp globalt sett och vi kan återkomma lite till hur det påverkar, men, men jag gillar idén med det. Men nu måste jag bara fråga, i och med att du sa Kvadratmeterfonden, var, varför heter den M2 då? Nej, men det är ju en anspelning på kvadratmeter, ja, det är så ja, jag. Ja. Men, det. men vi väljer att kalla den M2, inte kvadratmeter. Ja. <laughs> är inte så lätt. Men Intressant. Men, men du Micke, innan vi hoppar in i fastighetsmarknaden, fick ni det? När upptäckte du själv att fastigheter, förvalta fond, det ska jag syssla med? Det har jag väl velat göra ganska länge, men jag började inom Skagen 2005, så att säga, då med en viss analytikerroll, men också med försäljning. Och så startades den här fonden 2012 och då var jag med från start och eh, tog över fonden som då ansvarig 2013-2014, årsskiftet där. Sen kommer jag från en bakgrund inom corporate finance där jag också jobbat mot fastighetsbolag, börsnoterade. Så att det är ingen ny företeelse för mig, utan jag sögs in i det här med tanke på min tidigare erfarenhet och att jag kan räkna på bolag och, och förstå de sambanden. Just det. Du har hållit på med fastigheter ett tag, Ja, det har jag. <laughs> Men du, spännande. Micke, jag måste ju ändå bara... Elefanten i rummet. Det som har varit rätt mycket på allas läppar just nu, det är ju eh, det kinesiska fastighetsbolaget Evergrande. Om det är nu så man uttalade det. var också mm. ganska mycket eh, tvetydigheter kring uttalet. men så här, Kan inte du som ändå har mycket bättre koll på just fastighetssektorn än oss andra. Vad har hänt? Vad betyder de här inställda betalningarna? Och nu när vi spelar in det här har man ju dessutom ansökt om konkurs. B om vi börjar med var du förvånad över när allt det här spelade ut sig? Eller du som är i sektorn, har man, man sett det komma på långa vägar? Absolut. Vi som sitter och tittar på den här globala marknaden, och, och då inkluderar det även Kina, även om jag inte har någon exponering direkt mot Kina, jag har lite indirekt, så, så följer man den globala marknaden. och Det här har ju varit eh, jag skulle vilja säga alla har sett det komma, som, som förstår någonting om det här, men alla har åkt in i den här moral hazard-problematiken lite grann som alltså man hade på Lehman-krisen att det här är too big to fail någonstans. Mm. Så investerare bara fortsätter pumpa in pengar och de har kunnat emittera obligationslån och, och så att säga, det har alltid funnits tagare av det här. Men hur man har finansierat sin business handlar egentligen om att man har sålt fastigheter eller bostäder, då, primärt, Eh, och man har fått en eh, en handpenning som, som kund. och Det har man i sin tur tagit och köpt ny eh, mark och börjat bygga, så det egentligen har egentligen varit eh, accelererande. Mm. Och Det här är ju jättekul så länge marknaden går upp, och det är ju den här vanliga klassiska eh, cashflow-squeezen, om man nu säger, att du måste hela tiden köpa ny mark och landpriserna går upp, Fastighetsmarknaden går upp samtidigt, då är det sällan något problem. Men när den börjar vika, då blir det den här marginalsqueezen och då har man problem med kassaflödet. Så långt är det väl gott, så att säga men, men kinesiska regeringen har ju som bekant eh, adresserat flertalet eh, olika branscher, men man har egentligen inte adresserat fastighetsbranschen som har varit en stor motor i den kinesiska tillväxten de senaste 20 åren. Men det gjorde man faktiskt för ett år sedan, lite sublimt. Sådär. Man satte upp nånting som kallades för Three Red Lines, som adresserade balansräkningen och skuldsättningen. Klarade man inte av att, så att säga, tillgodose det här, då fick man inte låna pengar från banken. Och Det här var vad som hände i Evergrande, egentligen. Evergrande har ju också under resans gång köpt fotbollslag, de har köpt banker, de har köpt elbilsbolag, de har köpt allting de inte skulle hålla på med någonstans. Så, så det, här, den här, det här har ju varit en långsam tågkrasch någonstans, men icke desto mindre väldigt systemkritiskt, och det vet ju regeringen, så man har väldigt god så att säga, överblick över sektorn, för man har ju varit inne och mikromanagerat den här allt efter åren har gått, så att säga. till exempel på stadsnivå. Alexander får bara köpa en lägenhet och du måste betala 30 handpenning, men du får bara flytta dit om du har en viss utbildning etc. etc. Okej, man har sådana regleringar? Absolut, Aha. så man har försökt styra befolkningen så att säga på, på stadsnivå. Sen har ju det här varit väldigt lönsamt också för regionerna, Så att säga en bra del för, av deras intjäning för att sälja mark och, och finansiera det här. Problemet är per idag och har varit lite grann, att det, det utgör ungefär bygg och fastighet ut just 30 av landets BNP eller relaterad industri. och Just i fallet Evergrande, som har ett lån på say, 300 miljarder dollar idag eller 306 för att specifik, också en väldigt stor del, 2 av Kinas BNP. Evergrande, tror jag, inte är något jätteproblem per idag för det har man kontroll på, och det kommer inte vara en explosion, det är snarare en kontrollerad implosion, mm. som man håller på att montera ner det. Problemet är alla ringer runt vatten. Ett, det är många Evergrandes, kanske inte storleksmässigt, men många överbelånade bostadsutvecklare. Nummer två, och det var faktiskt en problematik, som började innan Evergrande, det var att bostadsköparna började svalna av lite. Så vi har sett nedåtgående priser och nedåtgående försäljning. Mm. Och det har ju naturligtvis accelererat i med Evergrande-problematiken. Bostadsköparna vill veta att de får sin bostad. Man vill också vänta på att det blir billigare, och det har det ju blivit. Så det blir ju lite katt och råtta på repet. Här. Kommer det billigare imorgon då väntar jag en dag till. Och det här är naturligtvis den stora spridningseffektsrisken. Att, eh, att bolagen som bygger inte klarar att, så att säga, betala igen sina lån eller klarar sina kassaflöden. Och Det här är eh, eh, kanske inget som påverkar mig sådär dagligdags. Jag ser risken. Det kan komma skakningar. Vi har ju redan sett det för några veckor sedan här i Sverige eller på världsmarknaderna. Det kan komma att spilla över på framför allt på råvaruindustrin, som levererat mycket till de här bostadsbyggarna. Där ska man nog ha vakande öga på den utvecklingen. Sen, sen hoppas jag tror att Kina har så pass mycket kontroll nu, för man, i fallet, eller ja, man gjorde faktiskt lättnader redan i veckan, att man får emittera obligationer nu om det handlar om förvärv. Så man kan lätta upp ganska redan hårda regleringar om man vill så att säga fortsätta spela pianot, men man har skickat signalen att det finns ingen som är too big to fail”, till, till saken hör också Evergrande, varför investerarna trodde att det var för stort för att falla. Det handlar om att grundaren och ägaren, och fattig bondson som har blivit en av världens rikaste, han, var, han är god kompis med presidenten och han har väl trott att han har varit skyddad och så har han då en massa andra miljardärskompisar som han spelar poker med. Så att, <laughs> så att det, det, det är en soppa det här, men jag tror inte man ska lägga för mycket vikt med det, men faran är absolut inte är över. Och jag är ganska glad att jag inte har några pengar där. Jag har ju haft pengar i Hongkong, i bolag då, som är noterade i Hongkong, men de har sina tillgångar och större delen av verksamheten utanför både Kina och Hongkong. Och där har det ju blivit lite shot-by association, asiatiska bostadsmarknaden är ju nästan plus minus noll i år i dollartermer, vilket är ganska modest jämfört med amerikanska utveckling som är en bra bit över 30 procent i år, och även den svenska eller fastighetsmarknaden. Men, men utveckla gärna lite, varför gillar du inte den kinesiska sektorn? För den är ju ändå kinesisk ekonomi, kraftig tillväxt, boom bland byggbolagen och så vidare. Men är det den här balansräkningsrisken som är den som du är orolig över? Ja, det, det är så många... Jag vill kunna sova gott om natten, för jag har ett stort ansvar att förvalta pengar, så att säga, men, men för den sakens skull så måste jag ta risk. Men det här är risker som, är, som inte jag kan kontrollera. Just det här jag nämnde med mikromanageringen och ja, regeringen kan slå ner på en sektor över natten eller du kan bestämma att en stad inte får, får sälja eller, eller något liknande. Så det är risker man har noll kontroll över som, som förvaltare. Sen mm. finns det ju oerhört många billiga bolag där borta idag, så det är, det är låga p tal vi talar om. Jag tror, om man ska titta i Kina just nu, då om man är intresserad, någonting jag faktiskt lite tittar på också, det är derivatet till de här utvecklarna. Många av dem har sådana här service... Äh, Alltså, du servar lägenheterna med, med allt vad det kan innebära, så har du en servicefee på det där ja. och du, har, du äger egentligen inga tillgångar själv, utan du bara tar, tar en, en avgift ah, okay. eh, med allt som innebär att sköta bostäder, och trädgårdar och så vidare. Det finns många sådana bolag och de har ju också blivit så att säga, ganska nerdampade här nu, efter det här med utvecklarnas kris. Då. Ja. Så en del av de här kommer att säljas för att de måste ha pengar, en del kommer att konsolideras och den har vi redan börjat se. den utvecklingen. Men där är risken betydligt lägre och, och de börjar värderas också ganska lågt nu. Men som sagt, man ska vara oerhört försiktig med, med Kina, för det är, det är låg kontroll. Men om, om vi ska stänga kapitlet Evergrande. Det, nu, det liksom nedmonteras ju nu, det blir en implor, eh, implosion, så att säga, men Tror du att det kan få svallvågseffekter utanför den kinesiska ekonomin? För det var ju ändå det, var ändå När det uppdagades så där i augusti-september här i Sverige i, i början... Du följer börsen 2 här i Stockholm mm. på grund av Evergrande. Det var för mig ganska så, jag, jag kunde inte riktigt greppa varför man fick sån risk-off-vilja på grund av ett kinesiskt fastighetsbolag. Men finns det en, en, en legitim risk att det skulle kunna spilla över på den globala marknaden, så att säga? Ja, men Det tycker jag. för det, det är fortfarande en väldigt stor del av Kinas BNP och det är en väldigt stor del av tillväxten. Lägg där till då att väldigt mycket människor som är, är involverade i det här, både byggindustrin men också hela fast, bygg och fastighetssektorn och allt som eh, ska jag säga, ska jag säga, matas in till den då i termer av eh, tillverkning och allt sånt där. Det kan bli väldigt många arbetslösa. Är det någonting Kina inte vill, så är det att ha en arbetslös befolkning, som kan på något sätt börja någon social unrest eller uppror. Ja. Så, så, det är, så, så BNP eh, ska man definitivt räkna med att den kommer gå ner, om det blir en jättestor spridning. Sen har du då råvarusektorn, som är global, ja. som jag, jag tror kan också ta en smäll. Och det, marknaden gillar inte osäkerhet och det är precis det här som marknaden ser framför sig att det skapar en osäkerhet med lägre global tillväxt. Ja men okay. så Det är ändå värt att ha ett öga på framöver. Mm. Men om vi pratar belåning och, och liksom skuldproblematik, så där. upplever du att det är liknande risker på någon annanstans runt om i världen? Fastighetsbolag generellt sett, det kan ju variera lite beroende på hur belånade de är, men, mm. men har de flesta andra länder mer rimliga belåningsvärden? För jag tänker att vi står ändå inför en eventuell räntestegring mm. på global basis. Mm. Ja, det tycker jag absolut. Och, och Vad jag kanske glömde att säga i, i termer av de kinesiska utvecklingen, vilket inte är för den delen ovanligt i andra delar av världen heller, det är att man lägger in stor del av skuldsättningen i de korta alltså leverantörsskulder, istället för långsiktiga. Så den har ju växt enormt mycket. Eh, men Developers, eller utvecklare överhuvudtaget är ju ganska riskfyllt. Det är någonting jag personligen undviker ganska mycket, för det är just den här marginalsqueezen du får om du inte har en ständigt uppåtgående bostadsmarknad, till exempel. Det har vi sett exempel här i Sverige Ja, så. absolut. Så att, eh, men man får inte glömma heller, fin runt finanskrisen och när den kom, då hade vi ju oerhört många överbelånade fastighetsbolag. Ja. Man har lärt sig läxan, skulle jag vilja säga, i de flesta fall. Jag generaliserar naturligtvis. Man har lånat på ganska långa nivåer, på ganska låga nivåer. Och, eh, ja, man får ju bara inte glömma bort att man talar ofta om LTV, lo eh, Loan to Value, begreppet ja. inom fastigheter, där V är ju så att säga va Value är ju ingen konstant, utan det är ju en variabel, ja. så den måste man ha koll på. Så det är väl egentligen net gearing och de här begreppen istället, man ska titta på, eller hur mycket, många gånger man kan, så att säga. Ja, många gånger vem? rörelseresultatet. Ja, precis. Många gånger. Ja, för jag tänker, value har ju gått upp kraftigt senaste mm. åren. Precis. Mycket på grund av att det har varit en het marknad, mycket transaktioner och då ser det ut som att prisbilden går uppåt. Så att säga. Ja. Men det är ju i relation till rörelseresultatet, det löpande ja. kassaflödet som är viktigt för att kunna betala ner de där, eller i alla fall betala räntorna exakt, för skulderna. Exakt. Och det är någonting jag har jättemycket fokus på, just kassaflödet också, av den ja. enkla anledningen och kassaflödestillväxten. Därför brukar jag undvika developers oavsett var i världen de är. Hade du till exempel investerat i USA senaste två åren så hade du gjort ett fantastiskt bra vinst för de bostadsutvecklarna. Och Det handlar ju naturligtvis om det. Det är ju i helheten. Att, uh, hur ser bostadsmarknaden ut? Vad är behovet? Uh, underliggande och så, vidare och så vidare. och Det finns naturligtvis stora skillnader. Tyskland, till exempel, på hyresmarknaden där har du ett skriande behov. Sverige har vi det fortfarande, men det har varit större. Uh, så att, uh, och byggs det, byggs det inte. Har du en reglerad marknad, och du en oreglerad marknad. Det är många komponenter som spelar in. Men, men du upplever att risken med den här marginal eller den här squeezen eh, är för stor? Att du inte vill ha så mycket exponering mot den typen ja. av bolag? Ja. ja. Då tar jag de positionerna, så har de typiskt ett nettokassa. Ja. Eh, och de har, det, det är flera komponenter som ska vara där, för att jag, jag tar i de här. Sen har jag bostadsutveckling som en del av eh, verksamheten, en del konglomerat. Då har du ofta stående Tillgångar som genererar kassaflöden som så att säga ja. Eh, ja, finansierar det här. Men, men bara köpa bolag med land, som du ska bygga något och sälja... Och hela tiden det är projektrisker på med den och övningen, allt sånt också. Ja. Det och hålla på med. Vi, vi, precis. Och vi ska komma in lite på några case igen, för det är alltid intressant att höra eh, vad som ligger i portföljen och vad du tycker. Är det tycker jag <laughs> men, men Kan inte du förklara för mig lite vad... Vad försöker du ha för exponering? Och vilka typer av bolag relaterat till fastighetssektorn? finns Det För det första man kommer att tänka på det är ett fastighetsbolag. De äger en byggnad och där bor någon eller jobbar någon. Mm. Eller så finns det butiker. typ. Men det finns ju så mycket fler olika bolag. Och framförallt, om du kan dela med dig lite, vad finns det för andra typer av fastigheter eller fastighetsbolag som vi inte har här i Sverige? Det hade varit intressant att höra. Mm. För I Sverige har vi några ganska stora antingen de äger fastigheter, eller kontor eller samhällsbolag och så vidare. Så att man är rätt bekant med de svenska bolagen. Men, mm. men vad finns det för bolag i sektorn? Ja, det var en bra beskrivning över fastighetsmarknaden, förvisso, men den är lite, lite bredare än så. Den beskrivningen, tycker jag. Eh, om vi börjar med frågan vad jag letar efter. Jag letar efter från toppen neråt, så letar jag efter bolag som drivs av någon slags långsiktig trend. Det kan vara digitalisering, urbanisering, åldrande befolkning, Mm. Eller någon, du, du vill ha medvinden från de här starka, stora trenderna någonstans. Så I de här så letar jag då bolag. Jag vill ha bolag som är med stående tillgångar, som genererar kassaflöde och får minska risken, men de får gärna ha någon slags utveckling, eller repositionering eller renovering. Någonting som gör att tillväxten i kassaflödet är, är högre än den organiska hyrestillväxten. Så att säga. Eh, det är jag leta efter, och gärna starka balansräkningar. Tittar man då på segmenten, så finns det de traditionella, men det finns också ganska mycket de alternativa. Och Det här är intressant, tycker jag. för Tittar man på amerikanska fastighetsbörsen, som är en föregångare... Vi tycker kanske att vi ligger långt fram i Sverige, men det gör vi absolut inte, skulle jag vilja säga, även om vi har med många kvalitativa och fina bolag och en stor fastighetsmarknad. Men Tittar man vad som har hänt där de senaste tio åren, så har man gått från så kallade traditionella fastigheter kontor, retail eller köpcenter och, och den typen, vad du då skulle kalla för fastigheter, kanske i din ja. förklaring här. Den utgör idag ungefär 30 eller en tredjedel av amerikanska börsen, medan resten är, eller säg 40 procent, resten är mer alternativa, nya tillgångsslag. Mm. Och, Tittar man på datacenter, som är just ett sånt, eller Towers, alltså mobilmaster, som definieras som fastigheter eller inf och slash infrastruktur, men det är i fastighetsindex. Det utgör då 17 procent i USA, fanns inte för tio år sedan. Datacenter 10 procent, fanns inte för tio år sedan. Mm. så har man då self-storage och man har till och med forestry, alltså skog och, och lite andra sådana här alternativa, åldringsvård, eh, spelfastigheter, etcetera. Vad är spelfastighet? Alltså det är kasinobyggnad, där, ah. där bolaget bara äger fastigheten. Ja. Ingen operations. Sådana får jag dock inte äga, för jag, eh, av hållbarhetsskäl, Just det. eller ESG-skäl. Men, men det, är, det är i alla fall exempel på vad som finns. Tittar man på global basis, så ligger vi lite mer enligt den svenska, mer traditionella modellen. Det är två tredjedelar eh, kontor, alltså den traditionella fastighets... Eh, bilden och en tredjedel är de nya alternativa. och Det här kommer naturligtvis transformeras mot den amerikanska modellen och vi ser ju det i Sverige också, logistik till exempel, som har tagit mer och mer plats, ja. eh, som man, tycker jag, var väldigt sen på bollen på i Sverige, eh, medan globalt har man ju sett de här stora nätverken växa sig kraftiga med, med eh, stora investeringar och stora utvecklingar. Så eh, det är intressant. Eh, datacenter till exempel, Högst intressant. Igår skedde två stycken stora affärer på amerikanska börsen. Det var American Towers, som är av världens största fastighetsbolag, som köpte Eh, CoreSight för 10 miljarder dollar. Samtidigt så såg vi KKR och Goldman Sachs köpa ut Cyrus One som ett annat datacenter för 15 miljarder dollar. Så det hände väldigt mycket ja. ”out there”. Det ja. <laughs> eh. den men, ska vi bita tag i. Bara för lyssnarens skull, vi spelar in det här tisdagen den 16 mm. november, som man vet när igår var. Men Datacenter, ett fastighetsbolag då. Du, det, du letar efter primärt de som äger datacentret? Och Det man då får är ju som många andra fastigheter, en löpande hyresintäkt för ja. de som nyttjar den. Ett Google eller IBM ja. eller vem det nu är som ja. liksom nyttjar det där datacentret. Och Den känns ju definitivt, den kommer ju bara fortsätta öka med digitaliseringstrenden och att vi ska ha eh, snabbare bandbredd och mer uppkoppling eh, på, den, på det, liksom det temat. Men varför, varför köper man ut de här i börsen? Det är så man, varför gör man de här eh, transaktionerna, tror du? Väldigt bra fråga eh, och det är faktiskt en del investerare, som ställer sig dem också sen igår. Då. Eh, men, men det, det är tvådelat. Vi har ju sett rekordtransaktioner eh, tra, i Europa hittills i år. Det har slagit tidigare årsrekord. Vi, vi håller på att slå föregående rekord i USA. Eh, och det här handlar ju naturligtvis om, om två saker. Det är industriella köpare, som American Towers, Mm. De köper datacenter, för det nästa steg i värdekedjan för dem. Du har ju då mobilmasterna som sänder signalerna och datan processas och kanske lagras då i datacentret. Molnet är ju inte uppe i luften, utan det är ju i datacentret. Ja. Eh, så det är en del av, av värdekedjan för dem, för att eh, då, eh, lättare kunna hantera hela 5G-utrullningen. Den andra köpan är private equity. och Det är ungefär två tredjedelar av alla utköpen, alla stora transaktioner i USA, som görs av private equity och stora institutioner. För de handlar det om att de har enorma pengar i kassan som ska då allokeras in i infrastruktur och i fastigheter. De lånar enormt billigt och de har massa, massa pengar. För de handlar det om att kunna ta det här vidare och rulla ut det amerikanska företag globalt. Så, då, så det är en helt annan, och kanske konsoliderade även med andra datacenterspelare som finns i Asien eller på andra ställen i Europa för den delen. Det. Så det är två olika saker egentligen, men, men det är intressant, för du har ett stort tryck bland de industrialiserade bolagen eller industribolagen. Problemet är att de kan sällan buda upp lika mycket och de har begränsningar på låna hur mycket de får låna, medan private equity institutioner som ofta parar ihop sig och uh, gör joint venture, uh, Sovereign wealth funds eller, eller någonting annat, uh, de har i princip en obegränsad kassa och kan buda upp betydligt uh, mer. Och De ser ju att det där kassaflödena genereras uh, framöver. Det är ju strukturell tillväxt bakom de här uh, namnen då, eller segmenten vi talar om. Så Det är egentligen anledningen. Men på det här temat då, att vi kommer förmodligen få se en större transformering mot den typen av marknad i USA är. Alltså mindre traditionell fastighet, mm. mer alternativ. Uh, ett helt ämne har ju varit den här uh, retail-döden, eller kontorsdöden. Eller butiksdöden också. Mm. Ser du den då? För den, den funkar ju ganska väl i den här transformeringskartan. Eller är den, för jag nu börjar man känna att den är lite överdriven, den här retail-döden. Folk kommer vilja vara på kontor, vi kommer att handla i butiker, mm. fast kanske på nya sätt. Mm. Hur hänger den bilden ihop med hela den här transformeringen mot mer alternativa fastigheter? Hänger den ihop på något sätt? Den hänger absolut ihop. Och en, en sak som, som driver den så kallade retail-döden. Jag, jag använder inte själv det begreppet, för den, retail kommer inte dö. Ja. Men det kommer se annorlunda ut framöver. Eh, det, det är en sak som driver den mot stupet, så att säga, då, ja. eh, är ju e-handelns eh, e framfart. I Sverige har vi då en penetration på ungefär 15 procent, och penetration menar jag all, alla varor som säljs. Tror man att marknaden absorberar där, då ska man inte köpa logistik eller någon, någon av de här nya ekonomins fastigheter överhuvudtaget. Ja. Det, Men finns, det tror man nog inte. Det tror man nog inte. Nej. Man tror att det kan komma att fortsätta. Ja. Och siffror visar just i Sverige, om vi ska hålla Sverigekopplingen, att det kommer ligga på ungefär 25 år 2025. Mm. Och intressant tyckte jag det var i, i England nu, där man hade en penetration på runt 20 när man gick in i pandemin, så snabbt steg till 37. Och det handlade om att folk var tvungna att sitta hemma, och de kunde inte gå ut och handla. Sen sa många att ah, men det här kommer ju gå tillbaka till runt 20 så att säga och, och, och bra med det, men den ligger per idag på 26-27 och har lite stabiliserats där, så vad som har hänt är att hela den här trenden, som är oundviklig enligt mig, har accelererat under pandemin, och vi ser det i flera andra länder också. och Det hänger ju naturligtvis samman då med Både logistikens framfart, men också digitalisering, för du gör ju det här på mobilen eller sitter hemma på datorn, men också att retail kommer att få svårare att klara sig eh, oundvikligt. Och jag, jag har länge haft den här tesen av att den retail som kommer att gå bäst, och det ser vi nästan idag. det är ju de här... kallade förortsköpcenterna men det är ju egentligen inga köpcenter för det kanske är mer matvaruaffärer. Du har apotek, du kanske har någon samhällsservice där där det är väldigt lätt att svänga in med bilen efter jobbet och så plocka upp någonting eller göra någon tjänst. Eller de här jättestora köpcentren, där du har mer upplevelsebetonade tjänster och service. där Du kanske lyssnar på någon stjärna som är där och spelar, du, du har massa olika restauranger, högt och lågt, du kanske går på bio, du med den, du tar med familjen och upplever någonting, kanske har lekland och så vidare. så det finns det ju de här mittemellan, som jag anser vara ganska menlösa faktiskt. Ja, det är bara butiker. Samma butiker ja. överallt, det är carbon copies och, och det är, du kan göra det här på nätet. Det är klart att nu efter pandemin, Sverige var ju inte så hårt drabbat av nedstängning, så det är ändå liksom tuffat på och gått ganska väl, men det är klart att du kan göra i, i länder där det varit lockdowns, så finns det ett uppdämt behov ändå att gå ut och, och känna och klämma och ta. Eh, och, och det... Ja kommer väl sannolikt att gå tillbaka till den här strukturella tillbakagången, som vi såg långt innan pandemin. Man kan göra taktiska fynd på börsen i de länderna. Den saken är klar, men långsiktigt så är vägen ganska solklar för mig. i alla fall. Ja. Så Du har inte allt för mycket exponering mot just kontor eller butiker, på det sättet utan det är mer logistik, alternativa...? Nej, jag, jag har... Man ska också säga så här, i Asien till exempel, då använder du köpcenter på helt andra sätt, andra sätt än vad du gör i, i den här delen av världen. Så när jag pratar om eh, strukturell nedgång för, för retail, så handlar det mer om USA, som har absolut eh, en, en överetablering, över men också den här delen av världen och Sverige. Ja. Medan alltså i Asien så är det lite nyhetens behag. Man går in där för det är fri wifi, det är air condition och man har inte så utbyggda bredbands... Eh, nät och så vidare, som vi har i den här delen av världen, så där är det fortfarande en uppgång i retail, och där kan man faktiskt göra ganska goda mm. fynd, eh, tycker jag. Eh, jag har kontor. Jag tror inte på kontorsdöden. Eh, jag är en av dem som tror att vi måste möta så här och ja. få någonting gjort. Eh, jag tror inte heller på att man flyttar ut till förorterna, nära bostäderna, för det var också en diskussion här tidigare, för då kommer man lik basket inte att ha den här eh, interaktionen med varandra. Det som kommer hända tror jag är att man kommer centralisera, man kanske kommer att vara en mindre arbetsstyrka, för en del jobbar hemma eller flexarbetar. Man kommer centralisera den mot städerna. Man kommer definitivt ju att vilja ha eh, tillgångar, som, eller fastigheter som är eh, hållbara, och eh, fräscha och så att säga, bra standard på. Just det. Så, så det sker en polarisering inom kontor och kontor är faktiskt någonting jag köper. Inte i Sverige, för här har det hade inte hänt så mycket, men till exempel Manhattan, som hade en katastrofal nedgång under pandemin, eh, som nu håller på att kravla sig upp ur det här svarta hålet, där hyra har gått ner och, och även vakansgrad har gått upp. Så där finns ju en viss hävstång, även amerikanska västkusten och Tokyo, för den delen, också har handlat. Men, men jag tror fortfarande på kontor. Det kommer ske en lite annan eh, form, med flexibilitet. Densiteten kommer reverseras, det vill säga att vi kommer behöva lite mer yta, ja. i motsats till den trenden vi haft de senaste åren, att du kan packa in så många människor på så liten yta som möjligt, för att få ner eh, kvadratmeterpriset. Så eh, Det är intressant, men det man ska vara obs på, och väldigt selektiv, tror jag, är det här eh, jag brukar kalla för, för green premium och brown discount, det vill säga Får du, Köper du en fastighet, vilken som helst, med stora behov av att uppnå till eh, certifiering av det gröna slaget, alltså hållbar certifiering, då kostar det oerhört mycket pengar att ställa om. Det är de här bolagen som roterar ut de här gamla bruna eh, fastigheterna och istället bygger nya, högt certifierade byggnader, för alla kommer vilja sitta i sådana, eh, för att rädda världen och för att kunna liksom, ticka i sina sådana boxar att, att vara miljövänliga och hållbara. Ja. Och Det ser vi redan i den här polariseringen. Eh, men, men, du går på, på de som är gröna? Absolut, är grön. ja, eller de som har en klar och tydlig strategi för omställning. Just det. Ja. För Annars är det en klar risk för och, och Det har väl börjat nu slå igenom också, vilket är intressant, att du kan ta högre hyre för att du har just en grön byggnad, för det har vi inte sett tidigare. Det har varit dyrare att bygga gröna byggnader, men vi har inte fått ut riktigt på hyresnivån. Men vi ser vissa anekdotiska ja. bevis nu på att, på att så är fallet, och så kommer det vara framöver. För det, kommer inte, det kommer inte vara någon som använder sin marknadsföring, att man sitter i en gammal kåk som är koleldad och, och så vidare. Utan alla, alla kommer vilja sitta i fina byggnader. Men En tanke jag fick där bara, när du pratar om kontor, du gillar kontor och, och vi kommer att använda kontor. Selektivt. Selektivt, ja. Men, men, för det, var det, jag var lite på. det finns ju den här mikrotrenden av coworking hubs, och bara för något år sedan eller två så var ju hela WeWork-cirkusen, fick ju ganska mycket uppmärksamhet. Det där är ju bolag som är typ ett lager ovanpå de här kontorsfastigheten. Du har ju någon som äger själva kontorsfastigheten och sen så är det de här då coworking spaces som betalar en hyra till dem och sen tar ut en hyra av sina mm. medlemmar så att säga. Är det en intressant modell. Eller, är det fortfarande hett? Det, Eller ja, vad har hänt med hela den där? Ja, men det, det är en bra fråga. Det är absolut hett av den enkla anledningen att nu efter pandemin, särskilt i de här länderna med lockdowns, och man pratar om kontorsdöd och folk ska flytta till landet och bli månskensbönder och, allt, och allting. <laughs> men men ja. det, det är det har gjort att många företag har ju varit lite sådär avvaktande till utvecklingen, så då, då har man istället allokerat in folk i sådana här korttidskontrakts, mm. alltså coworking-faciliteter eh, och Det har vi sett i storstäderna primärt, men eh, många har ju eh, Många, alltså många av dem har ju ganska korta leasingkontrakt, så det kan ju ändras ganska snabbt. Och jag föredrar ju kontor som har byggt upp egna såna här varumärken, som äger byggnaden själv men som har coworking, eh, eh, våningar eller hela byggnader med, med den här typen. WeWork eh, – jättebra koncept, men tyvärr fullständigt misskött bolag den gång i tiden och en galen... Eh, Ledaren. Ja. Men, så ledare. Så det, det såg man ganska tidigt komma också, faktiskt om man, om man kunde räkna lite grann. Eh, modellen är jättebra, jag tror det är också framtiden, men jag tror på att det ska liksom skötas av de som redan har och äger fastigheterna. Ja. Och det är ett bra sätt för dem också att hantera vakanser och göra det lite Eh, modernt, käckt och attraherar yngre publiken och, och så att säga, det går rätt snabbt att ställa om det där, särskilt när de får etablerade varumärken också. Så, ja, just det. Men nyckeln är just att man äger fastigheten? Ja, jag tycker du det. Sitter, ja, du, du har den hela vägen, ja. så att du inte bara är mellan lager. En annan sak som jag tycker är väldigt intressant, vi pratar om både teknik och ungdomar och, och kontor här, en intressant observation i inledningen av pandemin... De som var mest vokala att man skulle jobba hemma och aldrig gå tillbaka till kontoren, det var ju fangbolagen eller techbolagen. Google, Amazon, alla de här, Facebook... Men Vad de gjorde var något oerhört smart, för de gick ut och började förhandla redan i början av pandemin. Det är de som har tagit upp mest leasingkontrakt i Manhattan. Till exempel Google köpte en kontorsbyggnad för 3,0... förlåt. 2,1 miljarder dollar på Manhattan i oktober nu. en av dyraste kontorsbyggnaderna i USAs historia. Så de har tagit jättemycket leasingkontrakt, när marknaden har varit livrädd för att ingen ska åter återkomma. Och Det måste de göra, för de vill attrahera talanger och de vill attrahera ja, så att ungdomar, som vill bo i städerna och så vidare. Så Det var en intressant observation och Amazon, då, som också var väldigt vokala, gjorde gjorde så här att de frågade sina teamledare, vilket de har ganska många globalt, vad kommer ni att föredra? Kommer ni att föredra att ha ett team på plats på kontoret, eller ska alla jobba hemma? Och, eh, Undersökningar man har gjort har visat då att teamledarna vill ju ha sitt team på plats. Man vill interagera och man får bättre produktivitet och så vidare. Så att vi kommer att se en sakta återgång. Ja. Goldman Sachs sa i, i New York att mer eller mindre, vi kan inte göra det i Sverige, men, men man sa att om, om, ni, om ni vill fortsätta jobba här, så vill vi se er på kontoret. Ungefär så. Så det kommer nog att bli en, ja. en lite mer flexibel man. Flexibel är ju det jag tror också, att eh, arbets... Eh... Tagaren, eller Arbetaren den, den kommer nog säkert vilja att man får vara hemma en dag i veckan eller mm. två dagar i veckan. Ja. Och det, Då känner den att då har den på marginalen vunnit i alla fall. Ja. Eh, för, jämfört med hur det var tidigare. Det Men fine. jag tror ju att arbetsgivaren vill se minst tre, kanske mm. fyra, fem ja. dagar på kontoret. För att ändå få den här ja, eh, kreativa outputen som man ändå får i det mm. fysiska mötet. Men att man kanske får se lite nya varianter av kontor. I, inte det här samma trånga, öppna Nej. landskap. utan och Produktiviteten visar ju sig också nu efterhand, att den har gått ner när folk sitter hemma. Ja. Så Det är också någonting man måste reversera förr eller senare. Ja. Intressant. Men du, Micke, vi måste hinna snacka lite case med. Ja. Vad har du i portföljen? Ja, men jag har en del intressanta. <laughs> men Jag tänkte jag ska ta några med svajkoppling i alla fall. Ja, men gör det Och det första är ju ett, ett, ett segment som jag tycker är ganska förbisett i Sverige, men som är väldigt stort internationellt. och Det är self-storage. Self-storage har ju den egenskapen att det drivs ju inte så mycket av den ekonomiska utvecklingen, som många andra fastighetslag gör. Mm. Ekonomisk tillväxt är bra för fastigheter, men i det här fallet så drivs det mer av folk dör, skiljer sig, flyttar. Folk flyttar inte städerna och man köper mindre lägenheter. Så det blir väldigt dyrt att ha liksom sina kartonger i en lägenhet. där Det kostar 100 000 plus kvadratmeter. Så caset är Self Storage Group i Norge och det är det ledande norska self storage-bolaget. Man är även topp 5 i Sverige och Danmark. Det här handlar om kassaflöden. Ja. Och, eh, Topline har väldigt... Eh, det är kommunicerande kärlek egentligen, topline-utvecklingen med kassaflödesutvecklingen. Och, eh, self Storage Group har idag 28 000 sådana här storage-rum fördelade på 165 000 kvadrat. Man har en pipeline på 40 000 kvadratmeter, som man håller på att utveckla organiskt. Så gör man lite små förvärv här och där, för att just addera på topline. Bolaget värderas idag på kassaflödesmultiplar ungefär 30 under engelska konkurrenterna, eller jämförbara bolagen, europeiska, men också amerikanska. Så minimum 30 och Det här är ganska intressant, för det är ju ett litet bolag, så det har en viss likviditetsrisk. Men eh, vi har ju sett också globalt att det är väldigt många private equity-aktörer som letar just det här fina kassaflödet. Aha, just det. Eh, och Centerbridge, som är en stor amerikansk spelare, gick in som huvudägare tillsammans med grundaren för det här bolaget, eh, så de äger... Eh, ja. De äger, det är grundarstyrt och då private equity-styrt idag, eller ägt, ska jag säga. Men det fina är att de har gått in i styrelsen nu. Och de har jättemycket erfarenhet av just self-storage-segmentet från USA, bland annat, där man har konsoliderat och man man har rätt omsorg kring sig där, så då bidrar man till know-how in i styrelsen. Plus att jag tror det är definitivt i deras intresse att de vill växa vidare och, och rampa upp den här liksom tillväxten. Eh, mycket intressant. och Kopplingen här till Sverige, då, förutom att Self Storage har ju två varumärken, varav ett i Sverige, helt enkelt är att i måndags så köptes, jag tror det är det enda noterade self storage-bolaget vi har i Sverige, 24Storage ut av en annan stor amerikansk aktör, institution, Teachers Insurance and Association, som har enormt mycket pengar. De köpte då 24Storage utan att har gjort positivt kassaflöde och utan att ha gjort positivt vinst på ganska höga multiplar. Jag tror budpremien var på 32% eller någonting och sa då, och det är viktigt, att det här skulle vara deras plattform för fortsatt tillväxt i närområdet. Läs Skandinavien. Ja. Så det här Self Storage Group är def definitivt en potentiell take-out-kandidat och blir de inte taken out så har de väldigt starka tillväxtförutsättningar framöver. Och Det här bolaget är ju en typ av bolag jag gillar, för du har defensiv tillväxt. Det brukar jag definiera det här som. Så det är defensiv, defensivt mot ekonomisk nedgång och det är faktiskt det segmentet i USA som har gått bäst de senaste två decennierna, just för att man klarar nedgångar väldigt väl. Huh. Men du har tillväxtkomponenten. Så det, är... det finns mycket jag vill bita här. Först, vilka varumärken vet du det som de har i Sverige? Som man känner igen? Ja, det är City Self Storage. City Self Storage. Ja, okay. Det är lite mer det här premiumvarumärket premium de har. Och det handlar om tempererat och det är lite mer lullull. Så att säga. Det andra är mer lite budget. Ja. OK som man har i Norge. Och kom in i laget. Okay, men men eh, vad, vad värderar man då? På? Du sa att det var 30 rabatt mot Pears i Europa, men ja. vad är ungefär värderingen? Kassaflödet eh, Kassaflödet ligger på ungefär 17... Eller ska vi se, för nästa år ligger det på ungefär 19–20. så Det innebär att Pears är ganska mycket dyrare. Ja, ja. Vi har ju eh, Shoreguard till exempel som är den paneuropeiska plattformen. Ja. Och här handlar det ju om skala. Och Det är precis vad, vad det handlar om i, i self-storage och i till exempel hyresbostäder också för den delen, det skala. De handlas ju en bra bit över, jag tror närmare 30. Just typ det. 30 ah, okay. nästa års, Och Vad växer är. man med då, sa du? Du sa att det är liksom omsättningen och, och Kassaflödet eller rörelseresultatet de, de hänger med varandra. Mm. Det finns inte så mycket däremellan. Det är inte så Nej. mycket operativa kostnader. Så, utan, men vad växer man med? Ja, men det, det är det som jag kanske hoppas lite på nu, då, att de ska då jacka upp den här eh, tillväxten. De har ju då, som jag sa, 165 000 kvadratmeter idag ja. och de adderade förra året eller man har haft en tillväxttakt på 10 000 till 12 000. Om man har lagt upp den till 12 000-14 000, men jag tycker man ska över 15 000. Jag tror man kommer nå dit, för det finns ganska många möjligheter för dem att, så att säga, både eh, utöka sina befintliga eh, anläggningar, men också göra små förvärv. Så, så minimum en, eh, 15 000 tror jag här nästa år man kommer att göra Just det. Eh, så... alltså 15 000 kvadratmeter? Ja, precis. Ja. Ja, exakt. Spännande! Jättespännande case. Och det handlas idag på runt 30 och jag tycker det är definitivt ska upp mot, inom ett par år till 40. Det här är liksom inget bolag som går 30 på, på en månad, utan det här är defensiv tillväxt. Det är ett bolag som du ska ha som tickar och går sten för sten. Det ja. handlas kring 30...? 30, 30 norska kronor. Okej, okay, 30 ja. norska kronor per aktie. Ah, ja. okay. uh, vad, sa du? Vilka, vad var det svenska bolaget som blev utköpt här nu? 24-storage. 24 Just Det, ja. det här, det här ju anses ju vara... Ja, alltså Nummer ett förstår man ju inte riktigt self-storage i Sverige, skulle jag vilja påstå. Sen anses det ju vara vansinnigt tråkigt. Jag ja. menar, Det är någonting du åker på söndag med släpkärran och slänger in lite grejer, men ja. förstår man drivkrafterna bakom och, och förstår man också... Och, eller, Skandinavien i sig är ju så vansinnigt dåliga på att använda det här, jämfört med engelsmännen, eller européerna och världsmästarna ju USA. Vi ligger ju ungefär på hälften per capita i, i lagringsyta, befintlig yta i, i Sverige och ännu, ännu sämre tal i Norge. Så vi håller på att lära oss det här och det gör vi ju i takt med att vi bor mindre och ja. så att säga, köper mer prylar. Eh, menar... Lära oss och behålla massa gammal skit? Exakt. Ja. exakt Och det är så stickigt ja. det här, för att när du väl har fått in prylarna där, så är det väldigt jobbigt att åka dit några söndagar senare och plocka ut dem. Ja. Ännu lättare att betala 300-400 spänn, så slipper man tänka på det sen. och Det, det har visat sig att det, det, det är väldigt stickig money. Framför framförallt så har de ju, är, är underbar break-even. Jag vet Shurgard ligger på ungefär, när de har en occupancy på ungefär 35 så är de break-even och resten är ju vinst. Så det är fantastiskt fint. Och och vad har man för vakansnivå på sådana här? Är det höga liksom, ja, det, är det det är ändå? En... Ja, alltså self-storage hade väl nu 95 senaste rapporten, vilket är högt. Så man ska nog räkna mot ner än 90. Det beror lite på på liksom, hur mycket håller de på att bygga ut för tillfället, och, och där du liksom inte kan hyra ut. Ja. Uh, ja, just det. Men räkna med runt Alltså, 95 är riktigt, riktigt bra. Och det här handlar det om volym gånger occupancy. hyreshöjningen är ju inte jätte drastiska i det här segmentet, men en viktig sak också, varför jag gillar det här, du kan ju nästan utnyttja inflationen i realtid, för du sätter ju så, du sätter månadsvisa betalningar, så du ja. kan ju jacka upp priset, till skillnad från ja, många andra segment som du har faktiskt mycket längre leasingkontrakt. Det. Så det här, det här hotell är ju någonting du faktiskt kan utnyttja ganska, eh, ganska snabbt på, på ja. inflations... Yeah, väldigt spännande case. Uh, vi måste ju med något mer också. Svenska Logistikfastigheter, har du lite logistik, har du väl också? Ja, ja, såklart har jag det. Och det här är ett bolag också som jag tycker är mer långsiktigt case, uh, där man bygger sten för sten. Katena. Uh, ja. svenska Katena som är ledande inom logistik, men den finns ju även i Danmark så man är oerhört väl positionerade. och Det jag gillar med Catena är ju att man har byggt upp sitt bestånd nu, steg för steg. Man har idag 5 miljoner eh, kvadratmeter land att bygga ut och det är inte oviktigt, för det är väldigt svårt idag att köpa kvalitativ mark. Det mm. tar lång tid med byggprocesser och administration och så vidare kring det här. När man bygger, så bygger man på en cost, eller projektutvecklingsavkastning, tror jag det heter på svenska, eh, på över 6 Samtidigt värderas ju de här ofta moderna logistikkåkarna på 3,5-4 procent. Den spreaden är ju viktig i termer av värdehöjning på fastigheter, men också kassaflödet. Så man har en utbyggnadspotential nu under ganska många år framåt. Man är väldigt väl positionerade. Ser vi branschen som sådan, så tror jag Alltså det, här, det kom tal igår som visar att vi har de högsta hyrestillväxterna i Europa i snitt då på prime-asset, alltså de finaste eh, lokationen och eh, fastigheterna. Och på två decennier. Det drivs ju då av e-handel. Men det drivs ju också av det man nu har sett efter pandemin. Som man kallar i USA onshoring. Det vill säga att du bygger upp varulager. Till skillnad från hur du gjorde för några år sedan. Allt skulle vara lean. Aha, och det. du äh, har börjat tillverka en hel del på hemmaplan. Ja. Men ä, också beror det ju temporärt nu då. På de här supply chain issue. När man har eller disruptionen. Äh, jag läste en, en ganska häftig siffra igår. I, i Los Angeles och. Så står ju båtarna på köra för att komma in man har absolut ingen varulag att tillgå vilket också bekräftades av Prologis vd som är världens största då, eh, logistikbolag globalt. Han sa det att eh, lagerlokal i, i USA är sold out. Så det, det finns inget och just i Los Angeles så behöver man just nu 50 miljoner square feet eh, kan man översätta till eh, 5 miljoner kvadratmeter men det byggs just nu. 20 miljoner square feet, alltså 2 miljoner, så det är hela tiden en under-supply. Ja. Så här ser det inte ut i hela världen. Kina har lite mycket bitvis för en del ställen, några ställen är det alldeles för lite. Men, men hela den här kraften gör ju att hyrorna kommer att öka, så vi kommer att se press på gilderna uh, och det har vi gjort också i Europa senaste åren, även om de är rätt låga historiskt. Uh, men det handlar ju just om att det är en strukturell tillväxt där den här typen av fastigheter behövs. Ja. Men, och för det var ju jag, jag köper hela den där, och framförallt där ska man inte heller glömma den här komponenten av att flera och fler bygger lager, fler vill, vill ta hem produktion eller delar av produktionen mm. eller någon del av liksom kedjan. Men värderingarna, mm. det, det här har ju varit en het sektor. Ja. Uh, Värderingen har gått upp en del. Oh, – det, det kan man säga. Det här ska sägas, eh, jag brukar skratta åt den frågan, för, för det här var dyrt enligt alla förstås förståsigpåare ända sedan jag köpte det, runt 100 spänn. <laughs> Står väl i 550 eller någonting. Men visst, multipla har gått upp, så ja. eh, Catena tycker jag är bolag man ska köpa på korrektion och stoppa i byrålådan och hålla. Ja. För det, det är, prognoserna ser väldigt ljusa ut för logistik. Sen har de ju haft en ganska god vinsttillväxt. De senaste fem åren har förvaltningsresultatet i snitt legat på ungefär 16–17 årlig tillväxt, Och substansen ungefär där och sen har de haft en utdelningstillväxt på 40 eller något liknande. Så Det är ju fantastiska vinsttal. Så vad Catena skulle behöva göra tror jag för att rättfärdiga mer sin värdering nu, är att växa snabbare. Och Det kan man göra via förvärv, som är smarta och genomtänkta, eller rampa upp så att så den landbanken man har. Det tror jag investerare vill se. Samtidigt är det ett mycket välskött bolag, kompetent ledning. Ledningen är ju så lite oprövad, men kompetent styrelse, ska jag säga, med Gustav Hamelin i spetsen, som har varit vd för bolaget och kan det här med, med med logistik. Jag tror att Catena ur en internationell kontext absolut är en möjlig take-out-kandidat. Det är paulsson Svären som äger majoriteten av Catena. Mm, nu, nu ska man ha respekt för att Sverige och Skandinavien är ganska liten marknad i, i global kontext, så att säga. Men vi har ju sett att Europa har ju liksom växt och har, du letar ju tillväxt som ett industribolag, du måste få synergierna och du måste få tillväxten någonstans. Så jag tycker placerad för, för så att det är oerhört placerat för att ta över Skandinavien. Ja. Otroligt spännande! Eh, ja, jag tycker med det. <laughs> du Micke, uh, du sitter på så mycket kunskap. <laughs> det, är bara, det är bara att ställa någon fråga och sen så får man uh, så otroligt många nya svar, tankar och idéer. Det var varit jättegivande att prata med dig. Bara för att du har bra frågor. Ja, det, det måste ju vara det! Micke, vi hinner inte gå igenom alla dina aktier du har i portföljen. Nu har vi, snart, nu har vi, vi har pratat skandinaviska, men du har ju ja. rätt mycket global exponering. Absolut. Ju... Så det är några av guldkornen här i Skandinavien, med mycket USA, en del Japan och lite övriga Europa. Mm. Vill man skicka in fonden så får man mer än gärna göra det på nordnet.se. Då kan man ju bara söka på Skagen M2, som vi lärt oss nu, kvadratmetersfonden. Nu <här> har <här> jag tvungen att kalla den för det. <här> ja. <här> du, Micke, stort tack för att du kom hit till Sparpodden. Delade dina tankar och klokheter kring den globala fastighetsmarknaden. Tack så hjärtligt. Väldigt kul att få komma hit. Det var jätteroligt. Och Till er lyssnare, hoppas att ni har fått med er en hel del matnyttig kunskap kring fastighetsaktier. 違います。